har vi vår eksaminerende oppgift for lab 6. Så her ser vår design ut. Det vi har, den bygger på såklart på våran lab 5. Där vi skulle kunna hämta förnamn, efternamn, användarnamn och e-post från vår klassstudent här. Alltså vår klass. Där vi har redan gått igenom och sagt och lagt till set och get-metoder. Och i den här labben har vi då alltså lagt till en lägga till-knapp som finns här. Här alltså. Där den hämtar förnamn efternamn från textfältet. Senare då har vi class. Så har vi vet du, applicerat de här namnen, de här namnen till våran klass från klassstudent. Och sedan hämtat, returnerat med get-metoder. Och alltså då lagt dem i arrayen då. Och då inkrementeras arrayen. Och så har vi en metod, fill-text-aria, som vi kommer att återkomma till. Men som helt enkelt är en metod som vi har skapat, en hjälpmetod. Där den skriver ut helt enkelt på text-arian. Alla information. Ja, precis. Den skriver ut förnamn, efternamn, användarnamn och e-post. Så att vi inte behöver skriva så mycket kod. Alltså. Men så har vi också en ta bort-knapp. Som, ja. Som sagt, ta bort namnet eller användarnamn. Eller vilken information vill du ska ta bort. I arén. Precis. Det kommer komma upp ett pop-up-fönster där vi skriver in namnet, och om det matchar ett namn i arrayen så kommer den att ersättas, eller så kommer den att försvinna helt enkelt. Och som sagt så skrivs den ut den nuvarande arrayens innehåll. Så har vi en sökarknapp. Där vi söker efter efternamnet. Efternamn såklart. Söker vi efter för efternamn. Och med hjälp av Jobson Pain här så skriver vi in då alltså efternamnet. Och lagrar det in i sök. Och om det matchar så skriver den ut just de namnen med efternamn. Det är valda efternamnet. Och skriver ut antal studenter med just det efternamnet. Och datera. Har en kod för att datera namnet eller information i arrayen. Och vi har med hjälp av Jobson Pain kan vi liksom ha en pop-up som så skriv in dit nuvarande användarnamn. Och sen här är koden för att göra en loop into den här arrayen. Precis. Och det lagras då i update, och om update då passar namnet i just arrayen. Så kan vi då ändra alltså vårt namn, efternamn, användarnamn, e-post och så vidare. Och sen skriver den ut ett meddelande om vad vi har ändrat i arrayen. Och fyller den då alltså ut text. Så har vi en erased sort som sorterar arrayen efter i bokstavsordning. Den sorterar, ska det sägas, efternamn, och vår klass ligger här. Vår komparator är alltså där den, vet du, varje array, vet du, den jämförs med varandra och ser om vilken ska vara före. Och returneras helt enkelt. Och så har vi en bläddra bak-knapp. En ganska simpel kod här.
helt enkelt om index 1 är mindre än 0. Index 1 här ska sägas också är lika med minus 1. Ja, om den är minus 1 så blir alltså index 1 helt enkelt index minus 1. Då går den tillbaks helt enkelt till arrayens sista punkt. Och sedan skriver ut det namnet som är på den positionen. Och har vi en bläddra fram-knapp. Där... Det är faktiskt motsats till bläddra bakåt. Ja, precis. Lite motsats. Skriver ut. Då... är namnet på just den indexpositionen. Så vidare. Ska vi också säga så att vi har våra deklarationer. Och en big three namn. Ja, precis. Med det här så har vi redan tre namn i arrayen. Och index 3 gör så att vi kan börja på plats 3 i vår array. När vi lägger till, ska vi se här, när vi lägger till nya namn i arrayen så läggs de på indexposition plats 3 eftersom 0 till 2 är redan fyllda med namn i förväg. Då kan vi visa hur den fungerar. Och så, som sagt så har vi våra namn i arrayn redan. Så kan vi lägga till några namn. Det här har vi lagt till. Kan vi lägga till en till. Ska vi söka för vad är det? Då kan vi testa att ta bort. Testa att ta bort några namn och då måste kan vi testa att ta bort en student från arrayen helt enkelt och då måste helt enkelt namn, både förnamn och efternamn matcha. Det räcker inte med ett efternamn och vi, som vi visar här att du måste skriva in båda namnet. Då måste vi skriva in då Mohammed och så för att det ska funka. Ta bort. Och så har student raderad, alltså är Mohammed borta från arrayen. Ska vi försöka liksom söka? Och sen kan vi sortera namn på efternamn. Kan vi skriva in det efternamnet vi... Eller så är det bara sortera efternamn, så är det bara att trycka på knappen så justeras de i ordning, helt enkelt. Och sen om vi vill uppdatera, om vi vill ändra någons namn, kan vi göra genom att ta Lundgren. Vi ska skriva in nuvarande användarnamn. Nu kan vi skriva 2T13 Anders. Ska vi ändra namnet? Kan vi ändra namn till Mattias? Dels efternamn kan vi skriva Hansson. Ska ens användarnamn vara 2T13 Matt. Ja. Sen kan vi få svara 2T13 att ha snabba DU.PC. Så har vi ändrat namn och det läggs på i arrayn då. Söka i arrayn. Ja, jag söker liksom. Jag skriver på snabbknappen och ser sök efter namnet. Som till exempel man, så ni visar hur många personer har den här efternamnet och man och visar fram i text area. Så vi kan bläddra fram hela listan, hela namn i arean, framåt, bakåt,
person out. Somebody else. Ja, det är array. Objekt array.